Va? Sex filer? Nej, det är fyra körfält och två additionskörfält. Tät trafik och köer leder ofta till tvära inbromsningar med risk för olyckor som följd. Ett additionskörfält är ett tillkommande yttre körfält som kopplar ihop på och avfarter mellan två trafikplatser. Vi bygger additionskörfält mellan Gastelyckan och Lund Norra på E22. Det gör det enklare att växla körfält för den som ska köra av och på ramperna i trafikplatserna. Störningarna minskar och den genomgående trafiken får ett bättre flyt. Trafikplatserna avlastas och risken för köbildning och olyckor minskar. Trafikverket bygger additionskörfält för bättre framkomlighet och ökad trafiksäkerhet på E22.